i en match som slutade 1-1. Den här matchen igång i detta nu. Och då tog alltså Varberg ledningen genom Gabriel Altemark Wanneryr efter 3,5 minuts spel på nick. Max von Sleebrug. Schuller och Kristoffer Karlsson. Erik Figueroa, bollen över kort till Sundin. Bollen ut till Kristoffer Karlsson från en Varbergspelare. Det där gör han bra, Karlsson. Och så kommer en yttersida och så missar Schuller. Timmy Sela då. Jaha, ja, det blir en Hammarby-hörna, men det är klart att det ska vara 1-0 för Hammarby där, Martin. Framförallt ska det vara ett avslut på mål. Det är det första man kan kräva av Schuller i det läget. Mycket bra aktion av Karlsson. Bakisioglu. Sundin krokar ihop, ingen frispark tycker domaren Alsen. Kristoffer Karlsson släpper, briljant spel och Schuller skjuter över! Man 99-100 blåser sånt. För även om det är oavsiktligt tycker jag att det där är frispark. Bra gjort sen också. Kolla den här överhoppningen sen från Karlsson som kommer in i banan. Schuller, fantastiskt för att man ska få det här återerövringen och bitas fast på offensivplanen. Oj, oj, man, det är James. Får han gult kort nu så åker han ut. Och han ska ha gult för det där. Då blir det en utvisning på Manny James. Det är fakta och det röda kortet kommer. Det är ingen snack om den här. Slammet uppspel av Ledgerwood. Barrow. Altemark Wanneryr med. Släpper han bollen. Nej, det gör han inte. Han tar sig förbi. Det är riktigt bra gjort. Och hoppbredda till hörna. Och han är inte riktigt nöjd med sitt försvar såklart. Hammarby målvakten. Nej, det ska han inte vara. Det är lite väl enkelt. Samtidigt tar han sig självfallet lite flyt där bara i sista aktionen. Också mycket. Sadlik spelar rakt på Kennedy Bakisioglu. Billy Schuller. Sundin sticker, så det måste få bollen i rätt läge. Schuller går vidare och gör det riktigt, riktigt bra. Här kommer Sundin i läge. Sundin skjuter. Sané räddar. Och Schuller då. Vågar inte cykelsparka. Karlsson skjuter utanför. Och det blir ingen hörna. Men vilka lägen Hammarby får. Och det låter som på lägen hela tiden här, men det är början. Och den här. Ja, det är riktigt fin iscensatt kontring. Jag tyckte första Schuller höll i den för länge, men Sundin skapar en ännu bättre yta och passningen blev helt perfekt. Sundin i just den här ytan vi pratar om. Nyförvärvet från antagonisten Varbergs alltså, Falkenberg. En bra hörna över Schuller. Nickas undan, Ledgerwood nickar in den igen. Och där är det läge, där är Sundin och där är det mål, 1-0, det är 1-0. För Hammarby när Varbergsspelarna tittar ut mot assisterande domaren. Länge och långt. Men bollen passerar förbi Dan Sané. Och Hammarby tar ledningen. Erik Sundin. Ja, det är väl på sin plats att det är just Sundin som gör målet. Han brände kanonläge tidigare i matchen. Bra gjort här. Det här läget är Ledgerwood. Se till att bollen inte försvinner bort. Sen är det då kanske en avvaktande och Sajo Mult, se från där vi står, men där tar han chansen Sundin. Han blev irriterad. Går bollen mot just Hopf, boxar undan och så kommer det skott från Mellqvist. Oj, där styr den är stolpen eller Hammarby-spelare som ligger på mållinjen. Målet, men fick också den enda utvisningen i matchen. Det var Manny James som fick lämna planen efter dryga 20 minuters spel. Figueroa på första stolpen ser ut som en bra yta. Längst bort finns också Sundin, men den första stolpen är fräckis från ligans bästa spelare, Kennedy Bakisioglu. Det är 2-0 för Hammarby i den 58:e matchminuten. Ja, det där är fräckis. Högklass. Ja, det är verkligen högklass. Och den första stolpen såg ut som att Sadé tog för lång position på. Men hur har han ställt upp stolpen? Det ska inte vara möjligt för Kennedy, för sån skruv är inte på stolpen. Muren menar du? Muren står helt fel. Och det faller ju såklart bara på Sadé, inte på någon annan. Karlsson och Billy Berntsson, där kommer ju Sundin i mitten. Barrow. Oj, vad han får gå långt. Hammarby-spelarna springer och tittar. Nu kommer lyftet mot bortre. Redzepi skjuter. Och det är mål. Det är reducerat. Bollen slinker in mellan lår och hand eller någonting hos Johannes Hopf. Som lämnas väldigt solo där. Och då kommer ett viktigt reduceringsmål i den 64:e minuten från Varberg.
Ja, vi börjar direkt då med Barrows prestation igen. Vilken fart han har när han springer igenom. Och där ser vi också svagheten med Kennedy centralt. Han hinner inte med helt enkelt. Det blir ett alldeles stort hål. Passningen ut är bra gjort och bollen till Recepi också bra gjort. Det är bra gjort av Recepi. Vad upp och hur? Hörnan. Ja, den är riktigt bra. Och där kommer målet. Saglik nickar in 2-2 på en fast situation. Bara någon minut efter reduceringsmålet. Ja, den här sporten händer grejer i. Här kan Saglik. Och just fasta har vi varnat för hela matchen. Det har känts oroväckande passivt från Hammarbys sida. Det var flera gånger första halvlek när han blev undertalig på bortre ytan. Och det ser du fint att kommer upp Saglik och de är förvarnade på hur bra de är. Sen så är det alltid tvär en hopps målvaktsingripande inte bra i det läget. Sundin får tillbaka bollen och så kommer han fri och så bra dribbling och Sundin och så placerar han bollen utanför Erik Sundin. Han gör allting så bra, så vackert hela vägen fram. Men det är det där sista, det är vänsterskottet som går utanför. Ja, det är så mycket Sundin över det här. Den där tunneln, den finurliga inre första är ju rent tur att få med sig, men det är ett skick. Så det är nu ska de vara glada att de ändå har Kennedy och Besara till exempel båda kapplan. Sundin kommer rättvänt i slutet, stämmer rakt, fäller Sundin. Här måste det gula kortet plockas upp. Ja, det kommer ett rött kort på... Fri på kanten. Vi ser Bakircioglu Joglu i det här läget. Timmy Sela in mot den första stolpen. Saglik. Vi tar den på handen och skott. Strax utanför från Kennedy Bakircioglu som vädjar om en hörna här. Men det får han inte. Ja, det är oerhört bra uppfattat av Kennedy. Först ska vi se den här stationen. Jag tyckte inte det tog på handen och det gör han inte heller. I det här läget, han har rätt kort tid på sig, Kennedy, att ställa om. Ta hjälp av Michael Timisela. Timisela och Sundin. Bygger spel på kanten, Timisela. De kommer förbi, kommer runt, nät inåt bakåt. Och Lallén skjuter! Sadé räddar! Och det är riktigt nära, det är bra räddning av Sadé. Hammarby får hörna. Ja, det är en riktigt bra räddning av Sadé. För även om den går mitt på honom så kommer det få så nära håll. Kolla här för att se Lallén skott. Och helt... Adelstam skjuter, vilket skott av Adelstam och vilken räddning av Sadé. Sadé är grym. Adelstam, vilket skott, vilken muschare från långt håll. Han har sett sugen ut Adelstam. Han har viftat på bollen mellan ytan rätt ofta nu och inte fått den. Altman Kvanneryr. Donny Theorin sticker fram den långa tån. Inte bättre än att den når till en Varbergsspelare som lägger utan på Barrow. Som gör en riktigt bra match, ett inlägg som är perfekt. Och det är så nära igen. Och det är inte vem som helst som är där inne i straffområdet och så när och nickar in sitt tionde mål för säsongen, även om bollen är en bit utanför. Ja, och det... Alda Kabil vill att matchen ska blåsas av nu, men det kommer kanske en chans till för Hammarby. Saglik nickar upp i luften för Kennedy Bakircioglu. Men den når han inte, utan Barrow kan rensa. Ner till Johannes Hopp. Och då är matchen över.